Det var två stycken. One guy in church. Alltså du skulle ha sett min final kill. Det var en snubbe, han slog sönder, vad heter det, en dörr. Och jag bara flickade och hipfirade och så fick han. Så jävla snyggt. Du får visa mig sen innan vi kör rankat. Exakt hur det. Du ska få se, det var superduper vackert. Så de här challengesarna, de behöver man väl inte så här win challenges, typ multiplayer, man behöver väl inte ens köra rankat för dem, utan det är bara casual också. Ja, casual också. Ja. Alla räknas. Tänkte väl. Jag har två kvar med kanadensarna och så har jag en kvar med satt. Ja, en kvar med Kanada. Mhm. Så pass. Jag ska typ köra super aggro. Nice. Vi ska se dock om jag hinner det. Found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault. Vad fan? Sätt mig, jag är fakt. Man verkar springa på taket. Hatch. Så dör jag. One stairs. Securing the container. Oh, biohazard container securing pod. Take out the hostile. Vart fan är han då? Ja, han är där. I killed my sister. Vänta om Hibana är min syster riktigt. Ser ju gode faktiskt nu. Ja. Nej.